Jag befinner mig i ett ganska regnigt och grått Fruängen. Och här står jag vid vagn 2661. Men det är inte den här vagnen vi ska titta på, utan det är den här. Vagn 2783. Och för de som inte vet så är det en väldigt ovanlig vagn. Om man först kollar ut den här. Kanske inte så, det står Farsta där. Och om du går här igen. Så kollar ni runt här. Vad är det ni ser som är lite annorlunda? Om ni inte ser det så berättar jag för er nu. Det är de här. Här är en karta från 1990. Det skrev kommentarsfältet att ni vet så omgivet som mig. Den här vagnen är väldigt speciell. Och kartorna är tyvärr, som ni ser, väldigt sönderrivna, trasiga vid tillfället. Och hit. Så kan vi se här. Så på andra sidan så har det ingen skit. Det är ganska vanligt. Och det här tåget låter lite extra mycket och längst bort här har vi nya kartan och borta där har vi den gamla, kartor längst fram och i mitten av vagnen. Så om ni är ute och vill filma så är ni kan leta efter vagn 2651 som är den äldsta. Men om ni vill ha något ännu vanligare så letar ni efter tåg 2783. Där har vi de gamla kartorna från 1900-talet. Det var en snabb video jag skulle göra här. Så nu får ni ha det bra. Hej då!